Wow. Jag ska träffa Susanna här. Vi ska göra en konsultation. Förmodligen så kommer jag köra en permanent eyeliner och även för läpparna. Jag har ingen smink nu, men jag var tvungen att sätta på mig lite läppstift för annars ser jag helt blek och död ut. Så vi kör, vi går in här. Hej! Alltså denna salongen, kolla in. Wow! Att jag inte hittat här innan. Wow. Hej, där har vi henne. Så, då har vi Susannas salong här. Hennes plats och hennes fina dyra maskiner. Denna maskinen är permanent hårborttagning, så en lasermaskin. Riktigt fin och high tech. Sen har vi en maskin där. Och det är för borttagning av tattoo. Så har ni en tatuering, ni ångrar er, så vet ni var ni ska komma. Sen har vi... Och man kan köra masker också. Man kan köra masker. Som i ett förebyggande syfte liksom. Innan. I ansiktet. Ja, det är det här Hollywood heter det. Hollywood. Mask. Mm-hmm. Så det är Hollywoodstjärnornas hemlighet som vi har här. Mm-hmm. Och det kan ni skaffa hos Susanna. Ska vi se. Och det här är någonting som är helt nytt. Har inte blivit så populärt i Sverige än. Men det blir mer och mer. Hon är färdigutbildad ska ni veta. Och detta hjälper mot? Celluliter. Mm. Så det är en speciell massage du utför då med speciella bara produkter. Bara olja och träkavlar, inget annat. Wow, så väldigt naturligt. Ja. Och hon har superschyssta priser, ni måste gå in och kolla på Boka Direkt. Och såklart så kan vi ju göra någon kod via mig. Jag ska prata mer med henne så kommer jag att återkoppla vad vi kommer överens om. Här har vi hennes fantastiska produkter som hon arbetar med. Och hennes certifikat. Allting är legit här ska ni veta. Förutom att det är superfin salong. Som ni blir mötta av personalen som är jättehärlig. Så är hon professionell i sitt. Och hon använder bara FIS märke. Detta är då för bras. Eller hur? Ja. Det är för microblading. Det är för powder brown. Mm-hmm. Läpppigmentering. Ja, och läpppigmentering det är ju det jag skulle vilja testa. Och den här eyelinern. Och sen är det mikronidling och plasmapen. Mm-hmm. Mikronidling. Så är det olika beroende på vad man har för hudtyp. Mm. Så använder man de olika. Ja, precis. Ja. Eller om man har jag har till exempel väldigt fet hy. Väldigt oljig hy. Ja, så det är det dry till dig. Då är det dry till mig. Och det är jättebra att det finns något sådant. För när jag gjorde mina bryn första gången så kan jag ju säga att det inte fanns. Nej. Och då har inte det hållit så bra på mig. Och då har mina bryn blivit lite, vad ska man säga, gråa. Det kan vi fixa. Och det är till hår. Så att man sätter igång. Hårväxten. Mm-hmm. Det kanske min man kan behöva. Och här har vi då de här wipesen, eller en Philip mask, som jag ska få använda nu innan. Som en förberedelse. Och återigen, här ser ni hennes fräscha salong. Så vi sätter igång nu. Då är jag redo här och ska få ta bort min läppstift som jag har på mig. Ganska mycket färg på dina egna. Nej, det här är Diors link, ink. Men ändå du har färg. Du tycker jag har färg. Mm. Eftersom jag inte har någon smink idag så var jag tvungen att sätta läppstift. Annars ser jag ut som ett lik. Helt vit. Men nu ska jag bli fin om läpparna. Kan bli lite svullen, så du vet. Men då ser du ut som jag har. Ja. I några dagar kan man se ut som att man har gjort fillers. Mm.
den stannar lite kvar faktiskt. Mm. Jag har sett stannar efter 2 månader. Mm. Jag frågade direkt om vi ville ha lite mer färg. Mm. Jag bara, har du gjort fillers efter du har varit hos mig? Hon bara, nej. Det är du, tack vare dig. Jag har faktiskt aldrig gjort fillers eller botox för den delen. Men jag tänker att jag ska prova lite i pannan så småningom. Eller så kan du köra plasmapen kombination, det här peeling och för jag har pigmenteringsfläckar. De här fina linjerna kan gå bort med det också. Mm-hmm. Jag tycker jag har rätt så bra läppar så att De är rätt så fylliga. Och nu med din infyllning så kommer det bli så fint. Yep. Jag ska få bedövning också. Det gör ju som sagt lite ont. Men vill man bli fin så får man lida lite pin. Har jag alltid fått höra. Då lägger vi bedövning. Mm. Jag vet inte om du kan prata. Kom jag på nu. Du kan prata. Mm. Jag har fått bedövning och jag kan säga att jag knappt kan prata för jag känner inte mina läppar. Så att det här kommer nog gå jättebra. Hon har gjort en speciell blandning till mig så inte bara tagit en färg. Så nu kör vi. Ska vi göra formen? Nu ska vi göra formen. Mm. Kör. Jag vill gärna ha, om det går, att det är lite mer så, du vet. Mm. Man ska inte gå utanför, men man kan fixa någonstans om det inte ger. Ja, precis. Mm. Som här. Den är lite ljusare. Mm. Wow. Här har vi lite mer runt. Mm. Gillar du mer runt? Eller? Mm. Jag skulle vilja ha mer så som du vet, mindre sån här cupid. Mm-hmm. Ja, så att det blir lite mer så rakare. Yes.
När jag tittar på mig så här så ser jag hur mitt ena öga är droopy. Man kan inte vara perfekt. Då kör vi. Du ska göra linjen först. Mm. Känns det? Mm-hmm. Ser du något? Jag känner ingenting. Wow. Det är inte alls ont, tjejer. Mm. Jag stretchar lite. Man behöver inte jättemycket muskelläpparna. Mm. Det är inte samma som på bryn. Mm. Wow. Och så fixa till lite av mina bryn. Det kommer bli ännu bättre med hjälp av Susanna. Hur uttalar du ditt namn? Susanne. Susie. Det är lite varmare pigment för att de hade blivit gråa och jag frågade en annan om konsultation och hon sa att hon inte kunde göra någonting för att hjälpa mig. Men Susie kan. Så jag är jätteglad, jättenöjd. Vi ska få se sen också när jag har sminkat mig och rengjort ansiktet och jag ska berätta lite om processen, läkningsprocessen.